Agneta Sjödin visar upp lyckan, han är mannen på bilderna. Agneta Sjödin har ständigt nya projekt på gång. Nyligen begav hon sig till Bosnien med en man vid namn Mikael. Nu berättar hon om resan och deras relation. Agneta Sjödin, 56, är ett välbekant ansikte för TV-tittarna. På TV4 ser vi henne i flertal olika produktioner, men just nu har hon andra grejer för sig. På det privata planet har Agneta levt som singel i flera års tid. År 1997 förlovade hon sig med artisten Niklas Strömstedt och tillsammans fick de dottern Maja Strömstedt. Dessvärre tog relationen slut innan paret hann ingå i något äktenskap. Agneta Sjödins kärleksliv under åren, dejtade kändismannen. Året därpå förlovade Agneta sig på nytt, men även denna relation fick sig ett slut. Men sen blev till sist ett bröllop för Agneta som då fann kärleken i ungdomskärleken Per Alkebäck. Efter 3 år som gifta valde de däremot att ansöka om skilsmässa. Den senaste offentliga relationen Agneta haft var med före detta elitidrottaren Martin Lamprecht, 60, men paret gick skilda vägar år 2019. Singellivet verkar däremot inte vara något Agneta deppar ihop över. Hon har ständigt bollar i luften och syns alltid med ett leende på sina läppar. Sedan en tid tillbaka har Agnetas populära podcast Så in i själen fått en systerpodd med namn Utomjordiskt. I den undersöker Agneta förekomsten av liv utanför vår planet. Agneta Sjödin visar upp lyckan, han är mannen från bilderna. Nu visar Agneta upp några bilder från en av sina senaste resor som hon gjort för att samla in podcastmaterial. I början av oktober så besökte jag och Mikael från forntida astronauter Bosnien och det som sägs vara pyramider. I det här samtalet pratar vi om våra tankar och känslor runt det, skriver Agneta till bilderna. Det visar sig att följarna är glatt överraskade över Agnetas intresse för det utomjordiska. I kommentarsfältet regnade in kommentarer från följare som är spända på att få höra det nya avsnittet om Agneta och Michaels resa.